Vi tar och filmar lite tidigt där. Det är värsta matchen. Kan man bara lite kommentar? Simon, du har fått kommentar på matchen så här innan. Han nickar samförstående. Va? Bra. Jag är svär, det är löjligt. Nej, det går bara. Men jag kan ha klaver då. Ja, det är femma eller under sidan. Jag tar gubbe. Nej, jag har gubbe. Sista gubbe på. Vänta, fråga på. Jag tar femma. Krona eller klaver? Femma. Krona, det är ju femma. Jag väljer den här sidan. Det får du ha. Ja, Bob tar P1 tror jag. Bob tar P1. Bob tar P1 på höger sida. Eller? Alltså han vet inte vad P1 och P2 är. Alla dessa år. Är det höger eller vänster? Jag har ingen... Alla dessa år. Det är för fan. Det är du sagt. Jag är världens sämsta idiot. Du har sagt det själv. Du har sagt att han har sagt det. Ja, han är världens sämsta idiot. Ja, jag är inte så bra idiot. Världens sämsta idiot. Det är Jadde Junior. Fan, är det? Är det jag? Nej, det är Michel. Ja, Michel alltså. Den jävla ruttna idioten. Han är snäll. So they say. Nej, jag vet inte fan. Han låter inte bra alls. Han är snygg som... Who fan? Ja, men det är bra. Alltså, Sakis. Ja, okej. Så du får fan anpassa dig till andra människor. Ja, okej. Det är Bob Xiaoyu eller? Jag vet inte, Bob Xiaoyu som karaktär. Jag bara väljer fängta då. Heihachi är nästan bäst i spelet. Han gjorde häftigt i F4. Lower. Oh, punish. Just take it.
snyggt. Det är den där. Oj! Bara pretend att du blir kastad, eller vad är det här? Oj! Sakis vann! Det var synd, Bob.